Hej och välkomna till kanalen. Idag är det fredagen den 21 juli. Nådens år 2023. Klockan är, jag har ingen aning om. Någonting är de väl. 9.24. Och det är väl i det närmaste jämngrått. Det är 64 dagar kvar till höstdagjämningen. Och jag vet inte riktigt vad jag ska hitta på idag. Men Briggen ska ju vara här då. Briggen och Tre Kronor och Stockholm. För de skulle ha det här skärgårdsturnén. De skulle tydligen spela på Tovastugan ikväll. Jag tror nog inte jag kommer gå och titta på det. Men jag tänkte jag skulle ta en sväng ner mot hamnen i varje fall. Och se om hon ligger där och guppar. Annars vad som har hänt sen sist är inte sådär jättemycket. Jag var väl och handlade lite, köpte lite T-tröjor i... Går va? De jag har nu börjar bli rätt slitna. Eftersom jag använder ryggsäck så mycket så sliter man sönder ryggen först på dem. Sen var jag köpte den här. Då står Nyköping under 300 år. Ska bli intressant att läsa. Jag håller på att läsa en bok av Björn Ranelid som jag ska läsa färdigt först. Sen ska jag ge mig på den där. Annars har det inte hänt så mycket. Jag har bott här 7 veckor nu om jag räknar rätt. Och jag tycker det går bra. Trivs skitbra med lägenheten har vi sagt tidigare. Nyköping som stad. Lite tråkig. Det är Johan som gör att det blir någorlunda kul att gå efter den då. Och titta, nu har vi sett en hel del tunga vak också här nere inne i stan. Så det är väl lite lax på väg upp. Och lite öring kanske. Men det är ju ändå det de kallar fårummet. Det är väl den trevligaste delen av den här stan. Skulle gå ner i onsdags ner till hamnen och titta om det var någon bilträff. Jag är tveksam på att det var det. För jag såg inga jänkare som rullade på hamnvägen. Och jag tyckte det var väldigt lite folk där också. Var det som sagt var en del tunga vak i ån så jag stannade väl till där och sen så... Ja, det var väl oturen att gå i vägen för en fågel som satt och droppade upp ett träd så jag fick en stor jävla svart plaffa på min vita nytvättade t-shirt. Eller t-tröja. Så vart jag sur och gick hem. Så var det med det. Men jag ska väl packa med mig EOS-R'en och ta och röra mig neråt hamnen i varje fall. Och se om Briggen ligger där. Så får jag se vad jag hittar på under dagen. Råkade ut för en jävla regnskur igår också. Nu har jag som tur var in på ett café innan det värsta regnet började falla. Men jag har varit lite blöt och lite snorig känner jag. Men det är väl sånt man får ta. Men vi syns ute på bil snart. Ja, jag har kommit en bit ner mot staden. Jag tänkte jag skulle ta någon annan väg ner till hamnen än att följa ån, som jag brukar göra. Jag tycker det är för det mesta trevligast att gå efter ån. Men en svartvit flugis. Vad fan var jag på väg att säga nu då? Jag tappar bort det. Jag vet inte om det syns, men han sitter här uppe på kvisten där. Fan, bara 17 grader och blåsigt. Det var inte så där jävla varmt och skönt. Men vad fan, man är ju viking. Om en något smått förkyld sådan. Men jag tänkte jag ska ta någon gata ner till. Fan. Ner till hamnvägen. Går jag på Bagaregatan. Och den går ända ner till hamnvägen. Så jag tror jag tar följer den ner till hamnen. Jag har ju en hel del gamla hus på den här gatan. HSB-hus här ser ju nästan ut att vara 40-50-tal.
här huset är väl då betydligt äldre. Så står det 1884 står det där uppe, så det kan mycket väl vara ett 1800-talshus. Men man tar sig över den här jävla repslaga gatan. Jävla trafik på den jämt. Nu passerar vi faktiskt Kronan. Ja, jag brukar fika här rätt ofta faktiskt. Jag brukar alternera mellan Kronan, Kumlins och Olssons brödbod. Jag testade ett annat fik igår. Men nej, nu har det ju nästan tomt i sin jävla disk. Inte någonting att välja på överhuvudtaget. Så där kommer jag nog inte fika någon mer. Hellmanska gården är ju rätt trevligt, men det är ju så jävla mycket folk där jämt. Men det händer att jag fikar där också ibland. Ja, nere vid Hamngatan. Det där huset var jag kollat på lägenhet i för ett eller två år sedan. Lukta skunk här. Och den skulle vara på 58 kvadratmeter. Den jävla lägenheten var nog fan mindre än min etta i Hallunda. Det insåg jag ganska snabbt. Men det är jävla vattnet det luktar om. Nej, så den tackar jag ju nej till. Så vet jag inte om det är så jävla bra läge med den här Hamnvägen eller Hamngatan. Det är ju ganska mycket trafik på den också. Men vad fan är det var, jag vet inte om man ser den lägenheten med den där lilla balkongen jag tittade på. Jag gick förbi här häromdagen, så hittade jag en rörhöna. Ja, där nere i vass eller baden med krusorna. Sen gick det två ungar här också. Nu var den lite stidig. Jävligt otäckt. Men det gick två ungar här då. Det är kul, ja, där har vi en. Där har vi dem. Båda två. Tre stycken. Det är som fan. Lite förvånad att de häckar här mitt inne i en stad i princip. Annars brukar man ju bara hitta dem i kärr ute i skogen eller ute i naturen. Men, trivs väl här. Ja, nere vid hamnen. Men jag ser ingen brigg här. Jag fattar för att de ska ha kommit redan igår kväll. Lönar sig han ute på någon dagssegling. Det var ju lite synd. Ja. Jag överlever det. Så borta för briggen. Ska tydligen komma i eftermiddag då. Får vi se om jag hänger här nere på stan när den dyker upp. Eller om jag ska gå ner sen på eftermiddagen. Kolla in båten.
Jag är ju ändå aktieägare i den där skutan. Det kan ju vara kul att se någon gång. Nu när man inte bor uppe i Stockholm längre, eller i Storstockholm. Men jag får se vad jag gör. Nu ska jag gå in på aktersnurran och fika, tror jag. Lite te och en kanelbulle. Smakar nu rätt bra. Jag vet inte riktigt vad fan jag ska hitta på, men se om man kan hitta någon gata jag inte har gått på. Och röra mig upp mot det så kallade centrum. Se vad som händer där. Fan, snorig också. Gillar jag icke. Ja, spatserar jag på Ringvägen. Jag har ju gått förut. Känns som det är jävligt svårt att hitta gator jag inte gått på. Jag har ändå gått runt rätt mycket. Jag har inte haft kameran med mig alla gånger. Men det är inte lätt att hitta gator nu som jag inte gått på. Så jag vet inte riktigt var man ska gå, men jag tror jag ska ta... Ja, den har jag också gått på förut. Ja, jag går den här ringvägen en bit till. Då får vi se om vi hittar någon gata upp mot centrum som jag inte har gått på. Ja, jag hittar en gata som jag inte har gått på. Östanvägen. Ja, den var väl inte så där jättespännande direkt. Men jag går väl den framåt här. Så får man ta och hålla om mot vänster. Så man kommer upp emot Östra Storgatan. Det finns så mycket jävla gator norr om den här Storgatan. Det är mest jävla små stumpar. Men. Jävla ljus det vart. Ja, jag hittade faktiskt en gångväg jag inte har gått på. Jag har gått på sommarvägen, jag har inte heller gått på tidigare. Korsar något som heter Fågelbovägen. Känner jag inte heller igen, men den ska jag ta någon annan gång. Jag går upp för den här gångvägen och ser var man hamnar. Misstänker att den är rätt gammal för den är kullerstensbelagd. Och det verkar vara mest flerfamiljshus i den här delen av Nyköping. Inte ett jävla dugg spännande, måste jag säga. Ja, gick på Östra Villavägen, nu går jag på Rosenkällavägen. Det verkar vara mest villor här. En del rätt gamla ser ut att vara så här. Tidigt 1900-tal eller något. Men jag ska röra mig tillbaka emot centrum. Tänka på att röra mig hemåt snart också och käka lunch. Som sagt, för mycket villor här. Inte ett jävla dugg spännande, till och med grusväg när man till. Ja, det är bara att fortsätta.
rakt västerut. Ja, nu är jag på Östra Stationsgatan och Östra Rundgatan bakom mig. Det är en sån här gata som går skärver rakt igenom. Öster till väster. Och nu ska jag se om jag har rätt, så är det nog Östra Stationsgatan som, eller Östra Storgatan som ligger här rakt ner. Tänkte jag skulle gå ner på Tullportsgatan. Det är också en sån här som går öster till väster rakt igenom. Den har jag bara gått bitar på. Men den kan vi ta någon annan gång. När jag går på upptäcksfärd. Ja, jag har precis passerat Gripsholmsparken. Jag tror jag tar den jävla Tullportsgatan ändå. När Östra Storgatan och Västra Storgatan har gått så jävla mycket på. Så jag tar Tullportsgatan. Och det jag kallar för Rundgatan heter ju egentligen Rungatan. Eller Run. Fan står det. Ja, inte rund utan Run någonting. Men jag svänger av på Tullportsgatan. Får se hur den ser ut. Ja, Tullportsgatan var inte så jävla spännande heller. Måste jag ju säga. Ja, nu såg jag väl att den hette väl nog ändå Rundgatan. Och Runtuna, det är något annat. Men läste jag nog rätt ändå. Här är det ju mest flerfamiljshus, lite gamla trehus. Jag brukar nog korsa den här rätt ofta. När jag går ner till centrum. Östra Kyrkogatan har jag nog. Brukar nog gå på ibland. Ja just det. Nu kommer vi nog faktiskt fram till ån. Här framme. Jag vet inte om man ska gå och titta om det. Det är någon liv och rörelse vid Storhusfallet. Kan ju vara det. Jag kommer fram till Sankt Annegatan. Den brukar jag ju gå rätt ofta. Så jag svänger ner på den. Någon likkärra förbi. Ja, det finns ju en del trevliga hus i den här staden. Ja, nej, jag såg inte till fisksarkevak eller någon som försökte hoppa fallet, uppe fallet. Här har vi gamla dammluckor av trä. Sen får vi stå som prydnad. Jag vet inte riktigt vad fan jag ska göra nu om jag ska röra mig upp mot Östra Storgatan. Det är ju fredag. Man skulle ju kunna kosta på sig en alkoholfri öl på helmänska. Om det inte är knökigt med folk där nu. Så här mitt på dagen. Det skulle man ju kunna göra faktiskt. Smakar bra med lite öl.
Ja, så smakade det faktiskt gott med lite öl. Den här ekologiska lagen och alkoholfri ölen är faktiskt jävligt god. Nu funderar jag på om jag ska röra mig hemåt. Eller om jag ska drälla runt på stan och mer. Nej, jag tror jag går hemåt. Så vi får se vad som händer. Inte så långt kvar hem. Här är ån ganska lugn och flyter stillsamt. Järnvägsbron bakom mig. Här är ganska fint här efter ån faktiskt. Och här när jag flyttade hit var det ju varmt som fan. Då var det ju riktigt svalt och skönt att gå här i det så kallade årummet med den här skuggan. Man kände ganska stor skillnad på temperaturen och det vart jävligt skumt. Men jag ska knalla hem. Ja, i perioden, bron här är ju en fast nacke, eller en överfallsdamm. Jag har sett forskärla nästan varje gång jag passerar här den senaste veckan. Igår tror jag så gick vi förbi här två gånger, jag såg den båda gångerna. Så man får hålla koll på ärlorna när man ser dem. Nu har väl de häckat färdigt för i år, men hanen är ju väldigt skarpt gul i häckningsdräkt. Honan är ju lite svårare, den är lättare att förväxla med vanlig sädesärla om den är tyst. Annars hör man ju det på letet och sen är de mycket skyggare. En sädesärla. Det verkar inte vara någon här just nu. Jag såg att en skrattmås tog en liten fisk här nere, i varje fall alldeles nyss. Och man kör ju minimetappning uppifrån här helt uppenbart. Och sen reglerar man ju ån härifrån till storhushallen med luckorna där nere. Ett jävligt ojämnt reglerande, så tycker de borde bli bättre på. Men, det är som det är med det. Ja, då är man hemma i kvarten igen då. Höll jag på att kalla det råthålet igen, jag får lägga bort det ordet. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om Nyköping. Öster om ån är ju inte så där jävla spännande direkt. Det är ju mer spännande på västra sidan av ån. Det är ju där de flesta gamla industrihusen ligger kvar då, som spinnerier och kvarnar och allt vad fan det har varit. Så det ska bli kul att läsa den här boken Nyköping under 300 år, så man får lite mer koll på vad som har hänt sedan 1700-talet, 1600 eller när de tänker börja. Men som sagt, det har ju varit en riktig industristad eller bruksort, kanske man ska kalla det för. Innan det blev stad, jag vet inte när det blev stad, men det är några år sedan. Så att det kommer inte hända så jättemycket mer idag. Jag tänkte jag avslutar den här bloggen här. Så får vi se, det beror lite på vädret, för det fanns viss risk för regn idag. Men när jag satte upp hos väder så kommer jag nog ner till hamnen och kolla in briggen. Jag kommer ta med mig kameran och filma då. Men de klippen får komma i nästa vlogg. Eller annars blir det en egen liten film eller vlogg.
Så jag får se vad jag gör med det. Men för nu så tackar jag för mig, så får ni ha det bra tills vi syns nästa gång. Adjö.